samme for mamma. Vi tenkte si at, eller jeg, at vi tenkte ha en giveaway, så vi har også lite priser, lite Victoria's Secret-produkter og sånt der. Information om det kommer i en annan video. Och tänkte säga också att vi inte kommer göra så mycket videos eftersom det är jul nu och så kommer det hinna. Fast när vi är så kommer vi göra videos då. Men hoppas ni förstår videon då. Hej då!